sagt en ny satsning. Jag känner att Uppsala har någonting på gång nu. Vi siktar mot SPL. Och jag tycker att styrelsen var väldigt tydliga med det. Och jag tycker att det känns helt rätt. Vi vill ha spelare som är redo att ta nästa steg till SPL. Och vi tycker att en stor del av det laget som vi hade förra året kan vara med och ta det steget. Kommer förvänta sig ett lag som spelar hårt. De kommer spela tillsammans, lagorienterad basket. Det är någonting som vi lägger väldigt stort fokus på. Eller någonting som jag lägger väldigt stort fokus på. Och att vi ska vara de smartare lagen i serien. Det är lite speciellt att vara med och ta upp ett lag till liksom, högsta serien. Så det är ju någonting nytt. Men sen är jag ju väldigt liksom, jag känner ju till den här stan så bra. Jag känner till de flesta spelarna här. Liksom, jag känner ju väldigt hemma. Det här är ju min hemstad. Liksom, så att det känns bra så.